Du Stefan ska få presentera dig, för du är ju inte före detta. Av någonting så är du ju inte någon före detta. Vad är det nya visitkortet? Ja, vi har haft lite roligt på styrelsen, men vem är jag egentligen? Nu har jag levt så pass länge så jag får inte någon större identitetskris av det. Men jag har ju jobbat för EFS i 8 år och försökt hålla visionen uppe. Jesus, mission, Bibel, alla möjligheter som vi har i EFS. Och nu har jag fått lämna över det. Men det innebär att jag får ju nya möjligheter. Jag behöver inte vara på ett kontor och sköta en del andra saker. Så jag kan få koncentrera mig på att få tala om Jesus. Få utbilda evangelister. Vi får se, det kan bli Tanzania. Det skulle kunna vara Nepal eller Madhya Pradesh eller någon annanstans på jorden också. Få hjälpa till lite grann sånt. Jag ska åka skidor med barnbarnen. Jag ska gå långa promenader i skogen. Kanske måla lite grann. Ja, det finns ju alla möjligheter. Och jag vet, det kommer att bli som för mig som för många i min situation när man går in i efter 65. Att tiden räcker inte till. För alla möjligheter. Och jag frågar bara, vad har du i beredskap för mig, Herre, för nästa period? Så länge jag får vara med. Herren lever och jag vill leva och jag vill leva för honom. Och han vill ha mig med, verkar det som. Det är fantastiskt. Så är det. Det är den jag är. Jag är en Jesus efterföljare. Ett nådejon, alltså som lever av nåd. Tack. Också... Ja, nu räcker det väl om mig, hoppas jag. Ska vi få prata om Jesus. Men jag vill också säga tack för att jag och vi får komma hit. Vi står i tacksamhetsskuld till er. För 7 år sedan när vi hade ett stort underskott i vår riksekonomi på 5 miljoner så gjorde vi en så kallad CBG-insamling med en sändning härifrån för första gången. Och det gav 2,5 miljon till EFS Rikskassa. Ni får gärna göra om det. Det var väldigt betydelsefullt. Så tack för era förbönder, tack för era gåvor till, också till den gemensamma rörelsen. För vi behöver ju vara också en rörelse med lokala uttryck. Så tack för det. Den text som vi ska läsa, som jag har valt som jubileumstext, i den finns bilden av ett lopp. Och det är väl snarast ett terränglopp det handlar om. Därför att där finns det så att man, en uppmaning att inte bära ryggsäckar och att se till att man inte har saker som liksom man fastnar i, alltså kvistar och taggbuskar och sånt där, utan att man verkligen kan löpa. Så det är ingen vanlig löparbana riktigt. Det är inte Helsingborgs maraton heller, kanske jag kommer till det sen. Men det är ett sånt där lopp, ja, det kanske är över Galileens höjder eller vad det var för någonting från början. Eller maraton från maraton till Aten. För att berätta om segern över perserna. Men det, vi tar inte det historiska perspektivet nu heller. Men det är ett lopp som vi ska läsa om. Och där finns det veteraner som hejar på. En sky av vittnen som säger kom igen. Ge inte upp och så vidare. Vi ska läsa om det. Och det gör vi från Hebreerbrevet. Kapitel 11 och 12. Lite grann i 11 och lite grann i 12. Och det brevet är skrivet till sådana som frestas att ge upp. De har fått en bra grund som kristna, men de förföljs och de frestas att ge upp sin tro, sin bekännelse till Jesus. De frestas att lämna den kristna gemenskapen. De frestas att lämna den kristna tron. Och det är ofta så att om man lämnar sin tro på Guds ord, tro på Jesus, ja, då glider man ur gemenskapen och så kan man kan tappa tron längs vägen. Det är inget ovanligt mönster. Vi får upp texten där vi läser om detta, tror jag. Och jag läser. Vi får det vers för vers och de sista får vi gemensamt. Genom tron föll Jerikos murar sedan man hade gått runt om i 7 dagar. Genom tron undgick skökan Rahab att dödas tillsammans med dem som vägrade tro. Ty hon hade tagit emot spejarna som vänner. Behöver jag säga mer? Tiden räcker inte till för att jag ska kunna berätta om Gideon, Barak, Simson och Jefta, om David och Samuel och om profeterna. Genom sin tro kunde de besegra kungariken, utöva rättfärdighet och få löftena uppfyllda.
De kunde täppa till lejonens gap, släcka rasande eld och undkomma svärdets ägg. De var svaga men blev starka, fick kraft i striden och jagade främmande herrar på flykten. Kvinnor fick sina döda tillbaka uppståndna. Seger, seger, seger. Sen kommer det ett litet ord som är väldigt viktigt. Det kommer två gånger. Andra torterades till döds när de vägrade att låta sig befrias, eftersom de ville nå en bättre uppståndelse. Andra fick känna på hån och prygel, ja också bojor och fängelse. De blev stenade, söndersågade, avrättade med svärd. De gick omkring i fårskinn och gethudar. De led brist, förföljelse och misshandlades. Världen förtjänade inte att hysa dem. De måste hålla till i ödemarker och bergstrakter, i grottor och jordhålor. Ingen av dessa som genom sin tro, alltså både de som framstår som hjältar och de som framstår som nederlag, ingen av dem som genom sin tro har fått Guds vittnesbörd fick se löftet uppfyllas. Gud har förbestämt något bättre åt oss, och därför ska de uppnå fullkomligheten först tillsammans med oss. Och så kommer själva huvudfokuset i det här. När vi nu är omgivna av en sådan sky av vittnen, av alla de här som nämns och som har nämnts före det, de i kapitlet. Låt oss då, även vi, befria oss från allt som tynger, all synd som ansätter oss, och hålla ut i det lopp vi har framför oss. Låt oss ha blicken fäst vid Jesus, trons upphovsman och fullkomnare. För att vinna den glädje som väntade honom uthärdade han korset utan att bry sig om skammen, och sitter nu till höger om Guds tron. Tänk på honom som har uthärdat sådan fiendskap från syndare, så att ni inte tröttnar och förlorar modet. Amen. Det finns lägen då man frestas att ge upp, då man blir trött. Det har vi alla erfarenhet av. Det har jag också erfarenhet av. Den här uppmaningen att se på Jesus, att tänka på Jesus, har betytt mycket för mig genom hela livet. Jag skrev en vers på en sång, den här sången "Fäst dina ögon på Jesus", när jag var i 20-årsåldern. Den andra versen som vi sjunger: "Se upp till hans kors och du ser hans triumf i den död som blir livet för oss." Det är min korta karriär som lovsångsförfattare. Men det är en fantastisk sak att få skriva. "Fäst, se upp till hans kors och du ser hans triumf i den död som blir livet för oss." Det finns situationer där vi frestas att ge upp i EFS. Vi kämpar i riksstyrelsen med utmaningar av olika slag. Jag tror vi fick gjuta mod i varandra, EFS riksstyrelse och EFS distriktsstyrelse, i fredagskväll när vi möttes. Vi brottades där också, men vi fick uppmuntra varandra, tror jag. Vi kan se tecken på det. Idag är det kyrkoval. Man kan ju förlora modet när man ser på sin egen kyrka ibland. Jag vet inte om det händer er, men det ibland så känner jag så. Och då vill jag bara säga att Gud har alltid möjligheter med sitt ord, med sitt budskap, med evangeliet. Han är överraskningarnas Gud. Och så länge det kommer människor till tro i den här kyrkan, så länge det finns möjlighet att förkunna evangeliet, så gör vi det. Och det är klart, jag har redan röstat, och jag kan ju avslöja att jag har röstat på ett parti som liksom sätter Jesus i fokus och talar om det, vikten av evangeliet om Jesu kors och uppståndelse. Det kan vara ett tips om du inte har röstat än. Du behöver inte följa om du inte vill. Man kan bli trött i tjänsten, både som anställd periodvis, men också om man engagerar sig frivilligt i en väldigt aktiv församling. Sånt händer. Man kan bli frestad att ge upp och tappa modet och tron när man möter olycka, motgångar, sjukdom, prövningar av olika slag, död. Det hör också till våra villkor.
Har du något bättre alternativ än att fästa blicken på Jesus? Har du någon annan att vända dig till i den kamp och den nöd som du då kan känna? Vi behöver inte vara ensamma, därför att Jesus lever och vill vara med oss också när det ser ut som motsatsen. Han har varit djupast ner, och han är den som sitter högst, som har makt och möjlighet att vara med och bära igenom och förändra. Det är den Jesus vi tror på. Vi får två uppmaningar i den här texten. Vi har, kanske kan ha de här tre första verserna i kapitel 12 framför oss. Det är två saker som vi uppmanas att göra. Det första är att ta bort hinder för att kunna löpa det här loppet. Och det är dels sånt som tynger, alltså ryggsäckar och sånt där. Och det är dels sånt som ansätter, står det. Eller snärjer, alltså gör så att man fastnar med benen. Det är två bilder här. Varför talas det om synden speciellt? Jo, därför att synd, det skiljer oss från Gud. Det skiljer oss från honom som kan ge kraft, kan ge tröst. Och därför är det så viktigt att befria sig från det, eller att lämna den till Jesus. Relationen till Gud påverkas, och relationen till mellan oss också påverkas av det som är fel, som vi därför behöver lämna och göra upp med. Och det här är ju ett härligt erbjudande. Vi ska få bekänna våra synder sen. Det är ett erbjudande om att få lägga av bördorna vid korset. Här står det ett kors. Och i Tanzania där jag har jobbat, så finns det en historia som gärna berättas. Och det handlar om en kvinna, men den är väldigt dubbel när det gäller det här med manligt och kvinnligt, för att det handlar om en kvinna som bär bördor. Och i Tanzania så har det i varje fall varit så att det är kvinnorna som bär, och de bär på huvudet. Men det finns en historia som berättas också av kvinnor, med liksom ett gott skratt, om kvinnan som bodde långt ut på landsvägen och som långt ut på landsbygden, så kom hon bärande på sin tunga börda. Och så stannar bussen, och så får hon kliva på bussen och åka med. Men vad gör hon inte? Hon lastar inte av sin huvudbörda, utan hon har den på sig i bussen. Och det är ju precis det som vi inte behöver göra. Utan vi får kliva på Jesu förlåtelsebuss, så att säga, och lägga ner bördan och lämna över den till honom. Det är det som är så underbart. Och vi får ta synden är också snärjer oss, alltså de här grenarna och taggbuskarna och så. De hindrar oss från att ta oss framåt. Och därför är det så viktigt att vi lever och tar det ansvar för våra liv, att vi lever i uppgörelse med det som är fel. Och det är jobbigt att bli påminn om det, det är jobbigt att göra det, men det är en enorm befrielse att få göra det. Och det ingår i detta med att följa Jesus, att löpa loppet tillsammans med Jesus. Och sen uppmanas vi ju att fästa vår blick på Jesus. Att befria oss från det som tynger och snärjer oss, och sen att fästa blicken, att fokusera på Jesus. Tänk på honom, säger Hebreerbrevets författare. Tänk på honom. Och han fokuserar, när han säger det, inte så mycket på Jesu fysiska lidande, det att han blev slagen, han blev torterad, han trycktes ner en törnekrona i hans panna så blodet rann, han piskades, han tvingades att bära tvärbjälken till korset på den sårade ryggen. Det är ändå inte det som sätts i fokus liksom, utan det är det han som fick utstå skammen och hånet. Så han som är Guds son får skammen som en kriminell, därför att han bär alla våra synder. Och så hånas han
och han skulle kunna stiga ner från korset. Han skulle kunna befria oss, men han tar hånet för vår skull, för att öppna vägen för oss. Och det står att han gör det för den glädje som väntade honom. Och vet ni, i den glädjen så ingår det att du och du och du och du och du väljer att följa honom. Det är hans stora glädje. Han gör detta för att få möjlighet att slå följe med dig, för att få möjlighet att erbjuda dig och mig: följ med mig i det här loppet. Det är hans stora glädje. Det var värt allting för att du och jag skulle få följa med. Han är en hövding, han är en ledare som ger sitt liv för att vi ska kunna få vara med. Och därför så sitter han också på höger sida om Guds tron, berättar Hebreerbrevets författare. Vi får räkna med att han har all makt. Och jag tror att det är den där utmaningen som vi egentligen ofta ställs inför. Tror vi, fäster vi blicken på honom som sitter på högra sidan om Guds tron, alltså på maktsidan, som har makten och möjligheterna? Tror jag det när det verkligen gäller? Vi uppmuntras och uppmanas att göra det. Att räkna med Jesus möjligheten. Det är en test för oss. Är det inte det också? Alltså, vem litar vi till när det verkligen gäller? Och där har vi en utmaning på ett sätt, vi som lever i vår tid och i våra sammanhang. Många av oss, vi har det, vi lever i en slags trygghet på många sätt. Sen har vi också svagheten och sårbarheten på samma gång. Men vi frestas lätt att lita till oss själva, våra egna resurser, och inte till också till honom och hans möjligheter. Och så uppmanas vi att se på och tänka på Jesus. Och det är därför det är så otroligt viktigt för en kristen församling, kristen gemenskap, att tala om Jesus med varandra, berätta för varandra om Jesus. Att även om det säkert är viktigt att trösta varandra över den stora förlusten igår för hockeylaget, nu på kyrkfikat kanske, så kan det vara ännu viktigare att berätta någon erfarenhet, att jag har sett det här med Jesus under den här veckan, eller jag har saknat honom, eller alltså, dela Jesus berättelser har en sån enorm betydelse för att hjälpa oss att se på Jesus, uppmuntra oss att hålla ut och inte tröttna och ge upp. Och vi pratar ju om Jesus varenda söndag. Och när man känner som predikant att man misslyckas med att måla Jesus så att det blir härligt och värdefullt. Men vi måste fortsätta att tala om Jesus, måla Jesus, på söka nya sätt att berätta om honom för varandra. Därför att det är själva drivmedlet, det är själva kraften, det är själva glädjen, det är själva hoppet, alltihopa. Därför läser vi i påsken på nytt passionshistorien om hur Jesus lider och dör. Vi kanske har Jesus meditation när vi läser en text i Nya testamentet om Jesus, och så försöker vi liksom gå in där och tänka oss in i. Jag vet inte om ni inte har prövat det, så gör det. Läs och så tänker du att du själv är en av lärjungarna där. Vad händer här? Vad luktar det här? Vad säger de för någonting? Vad känner de för någonting? Och så gör man det i bön, så kan det hända att så plötsligt så är man där tillsammans med Jesus. Och det är liksom inget hokus pokus. Det är bara det att Jesus råkar leva. Så man kan faktiskt träffa på honom. Men en ingång kan vara just de här berättelserna om Jesus. Och att meditera över dem. Stiga in i texten och möta den levande Jesus. Tänk på honom. Fäst blicken, fokusera på Jesus, står det. Och det finns ju mycket att säga om hur vi kan göra det. När vi har klart av det här med Rögle, så kan vi prata om
Hur kan vi göra det ännu mer? Hur kan jag göra det? Och så får vi då följa med Jesus i det här loppet. Eller det kanske är snarare så att han följer med oss i det här livsloppet som vi har. Och då står det ju om de här veteranerna, de som redan har varit med och löpt. Vi läste ju om dem. Och som jag försökte antyda i mitt sätt att läsa och betona det här andra, så finns det här både stordåd och förföljelse. De som tycks vinna stora segrar eller får vara med och vinna stora segrar, och de som tycks få vara med om motsatsen, precis motsatsen. Och här finns liksom både den Gud som är härlig och mäktig och som ibland visar hur stor och mäktig han är, och den Gud som är med när det inte verkar som att han är med. Vi pratar ibland om den fördolde Guden som ibland gömmer sig, men som också är verksam där. Han gömde sig på korset väldigt effektivt. Men se upp till hans kors och du ser hans triumf i den död som blev livet för oss. Och det är ju ändå lite tröstigt att de här hjältarna, man kan känna sig en aning lite när man släcker eldar, och ja, det är ju Daniel i de här tre männen i brinnande ugnen säkert som det syftas på. Daniel lejongropen och täpper till lejonskap och så. Jag har visserligen bott i Tanzania, men jag har inte sysslat så mycket med just det. Så är det också trösterikt och uppmuntrande. Det står ju faktiskt så här att vad var det står? Jo, det står ju att de var svaga men blev starka. De fick kraft. Det är ju ingenting de hade i sig själva. De fick ju detta av Gud förstås. Och då kunde de göra de här sakerna. Även hjältarna var svaga. Och det är klart att våran tro kan se väldigt olika ut. Dels beroende på vilka vi är som personer, personligheter, men också vilka lägen vi är vid, vad vi går igenom. Tron kan vara en sån här övertygelse, en visshet. Det bara är så att jag kan tro här, jag kan bara gå med Jesus. Och sen ibland är tron bara en flämtande låga. Jag hoppas att jag ska orka, att Gud ska hjälpa mig. Jag kanske anar, ja men Gud kanske ändå. Men det är verkligen inte någon sån här klang och jubel, utan det är någonting annat. Och tron kan verkligen variera, men vi tror på samma Jesus med vilken tro vi än har. Han är fortfarande den som är trons upphovsman och fullkomnare, som det står här. Och så står det om de här som, och det tycker jag, jag vill bara uppmärksamma på det också. De här som, de andra som det står om, som då inte fick se några segrar, utan tvärtom. Det står några ord som är oerhört starka. Och jag tänkte på, du berättade om Jenny. Och jag tror det finns barn med i bilden också, om jag förstått saken rätt. Det står om de här några ord. Världen förtjänade inte att hysa dem. De har ett sånt värde för Gud. Så världen behandlar dem att få bo i grottor och jordhålor, men egentligen så förtjänar de någonting helt annat, och den här världen förtjänar inte de här människorna, för de är för värdefulla i Guds ögon. Förstår ni hur jag tänker? Och jag tänker att om vårt samhälle inte kan ta emot, vilket är en skam, så får vi ändå tro att det finns en Gud som ser. Vi vet inte i sådana här saker. Det är svårt. Det är jättesvårt. Jag stannar precis som du, Oskar. Man kommer liksom inte längre. Men Gud ser. Och det finns också en dag av rättvisa.
Det står om att de inte fick se löftet uppfyllt. Utan att de ska få se det tillsammans med oss. Och det är klart att tro handlar om att få tro på ett löfte. Någonting som Gud lovar, som man inte då får se allt av förrän sen. Och det gäller oss allihopa. Det är trons villkor. Men så är det ju härligt att Jesus tar oss med då. Eller att vi får löpa tillsammans med Jesus. Och låt mig få närma mig mål med det. Att det står att han är trons upphovsman. Eller grundare, eller källa. Och han är också trons fullkomnare. Och det är han som har bjudit in oss till loppet. Det är han som har satt in oss i trons lopp. Det är han som är upphovsmannen till alltihop. Och han tar ju med oss i det loppet som han har sprungit själv. Han har ju själv sprungit detta lopp. Och jag gillar sport. Även att själv sporta, men det är kul att se när andra gör också, de som är riktigt duktiga. Har ni sett cykellopp? Sån här linjelopp, va? Sån här. Just nu pågår det i Spanien. Vuelta. Och då kan det vara så att när man ska upp för en sån här backeberg så där, att någon i laget, för man kör i lag också, har en väldigt bra dag och liksom är med och drar på där framme. Medan den som är liksom i det långa loppet den starkaste inte riktigt orkar. Och då kan de liksom kommendera ner den där stackaren som ligger bra till där framme, längst fram, och säga: hör du, ta det lite lugnare och fall tillbaka. Och så hjälper du den här andra som kommer att ha chans att vinna liksom det totalen. Att han, för det, nu är det män som håller på med det här just nu, att han orkar upp för backen. Och det där tänker jag, det är Jesus. Alltså han är liksom, han är först. Men han går ner för att ta med så att alla kommer upp för backen. Alla kommer i mål. Fäst blicken på Jesus. I Helsingborg i maraton berättade Jonas för mig, så då finns det sådana här tidsgrupper. Man kan följa en ballong med en viss, om man vill hålla ett bra tempo. Så. Vi får se på Jesus. Han vet vad vi klarar för tempo. Han är med oss. Det är underbart. Han kan ta oss ända in i mål. Och det är skönt att veta när man går liksom med den här lilla gränsen med personer. Det är lite ångestladdat är det. Men alltså, att få gå med Jesus är fantastiskt. Vilken underbar gåva. Vilken underbar gåva. Ge inte upp. Förlora inte modet. Fortsätt här i Ängelholm. För evangeliets skull. För Jesus skull. Kämpa vidare i din tro. Jesus är med dig, han går före, han bär, han hjälper till. Låt inte tankar på att Bibeln inte är trovärdig, att postmoderniteten ifrågasätter om det finns någon sanning eller inte. Låt inte det slå ner modet på dig. Låt inte dina misslyckanden, kanske ditt kämpiga äktenskap, dina bångstyriga och upproriska barn, eller dina hopplösa föräldrar, eller de här i församlingen som är så svåra att tycka om. Men låt inte det slå ner ordet på. Håll blicken på Jesus. Ge det du har tillsammans med Jesus. Lita på honom. Han har möjligheterna. Ge inte upp. Vi får gå till den lidande uppstånden Jesus med våra lidanden och världens lidande, och vi får bära det trotsiga hoppet i alla möjliga och omöjliga situationer. Vi hör till de privilegierade i denna värld som får löpa det här loppet tillsammans med Jesus Kristus, att få kämpa för det som är gott, uthålligt, att upprätta tecken på Guds rike. Ja, nu räcker det. Låt mig få avsluta med det som jag var med om när jag var 25 år. Min pappa, som var yngre då än vad jag är idag. Jag har överlevt honom i ganska många år nu. Vi satt hemma i soffan i Värmland. Pappa hade fått en stroke. Tappat talförmågan, var halvsidigt förlamad. Kunde inte få fram några ord. Man bara såg hur han led. Han var så instängd i sig själv på något sätt.
Och så fick vi besök av en norrman. Och de är ju lite hurtiga så. Så det, de är bra uppmuntrade kanske som generellt så. Men den här gode brodern Ole Öystese, han satt där i fåtöljen. Och pappa satt där och jag satt här. Mamma var med också, tror jag. Jag kommer inte ihåg riktigt. Men jag var med där. Och så pappa förstod ju vad man sa till honom. Och så kunde han säga på ett otroligt varmt men samtidigt uppmuntrande sätt: Torvald, som min pappa heter, vi må gå igenom svårigheter, men du, vi lever alltid på solsidan. Vi lever alltid på solsidan. Jag kunde se hur det glimmade till i pappas ögon av hopp. Och det är det. Tillsammans med Jesus så lever vi trots allt alltid på solsidan. Låt oss fästa blicken på Jesus. Låt oss tänka på honom. Låt oss hålla ut i det lopp som ligger framför oss. Och låt oss lägga av det som snärjer och hindrar oss. Så att vi inte blir trötta och tappar modet. Tillsammans med Jesus är det alltid för tidigt att tappa modet.